Det är en månad kort till jag fyller. Nu sa Peter och Fina att spela gubbar jävel! Kom igen! Spela för helvete Sveter och Fenja! Spela gubbar jävel! För helvete! No more movie. Det måste bli... Åh oh, jävlar vad det brinner! Åh, akta! Vänta! Vad menar jag? Tröjan brinner! Vad menar jag?